Välkommen till VMEC Academy. Nu ska vi välja med att starta apteringen med träslagsvar. Och vi har ju till att börja med valt att ha alla träslagen och lagt nu i den översta knappen på framsidan på spaken. Så att nu har jag gått in. Jag går in här. Pil. Aggregat. Och körsätt. Och under avsnittet aptering då, första sidan här, så har vi att välja då att starta på träslag. Den är ibockad nu. Den ser ut så där. AU-bockad. Vi bockar i den. Jag har även så jag kan starta på längdval. Alltså manuellvalslängder. Och de knapparna hittar ni under tangenter och manuellvalslängder här. Och det finns 10 stycken olika. Vi har lagt in längd 1 och längd 2 här. Vi har knutit dem till en knapp. Och det har jag lagt in här som nummer 2 uppifrån då, på framsidan. Under träslagsval, där har jag manuellvalslängd nummer 1. Och sen har jag manuellvalslängd nummer 2. Den har jag här nere på paletten. Så att båda de möjligheterna finns. Och för att knyta de här knapparna nu, manuellvalslängd nummer 1 och 2 till en produkt, får man gå in under aptering, apteringsinstruktion, och sen får man då gå in och välja då, som till exempel här då har vi manuellvalslängd nummer 1. Den är då knuten till massaved 4,50 längd. Då trycker man på den och sen får man välja då manuellval nummer 1. Och då ser ni då att det är en stjärna ibockad med. Aktiv. Och då samma på tupp. Fast där har vi valt nummer 2 då. Så båda de möjligheterna finns. Men trycker du då på manuellvalslängdsknappen så kommer jag nu göra den massaknappen, den längden då, oavsett vad det är för diameter. Däremot är det i grövre skog, det vill säga det kan bli timmer, då får jag starta då på längdval, eller på ett trädslagsval. Då kommer han ju att gå i enligt listan då. Då kommer han ju att börja med timmer. Ja. Jag tar den här lilla gran. Med åt. Och sen använder jag ansättningshjälpen genom att försiktigt sänka ner den. Trycker på sågknappen på framsidan istället. Sen får jag välja, antingen så kan jag trycka nu på massaknappen, manuellvalsknappen. Då kommer han att vilja göra en massa 4,50. Alternativt att jag då trycker på, som i mitt fall nu, får jag trycka ett dubbeltryck här uppe så jag får gran. Då kommer han att vilja göra en 4,60 massaved. Då kommer han att välja genom listan det som ligger främst och enligt diameter. Och sen kapar jag med